Det är ganska låst i de två frågor som återstår, periodens längd och avtalsperiodens längd, alltså, och, och nivåfrågan. Facken är, har ju, är ju väldigt fastlåsta i, i det här, sitt krav på 2,8 och den nuvarande avtalsnivån som är genomsnittligt då under treårsperioden 2,27. Det tycker vi är alldeles för högt och har tydliggjort att på den nivån så vill vi inte träffa avtal och är det så att det kommer till stridsåtgärder så, så är det bara fråga om ett kort avtal.